Ungi bungi! Ungi bungi! Kom ut och slåss som män. All right. Kom in och slåss som en furry. Touché! Hoppa! Seriöst? Jag försöker bara ett fritt samtal här nu, okej? Okay? Nej! Låt mig komma in. Fucking doubt. Hey. Let's go, Philip. Jesus. Fucking deranged, jävlar. Psycholath. Hey, Ewok. Ja. Jag dödar en. Ja. Vi kan gå igenom grottan. Och sen bara fortsätta till... Var det ni? Det är inte min bas. Ja, base. Ja. Emil, vänta 2 sekunder. Var är ni? Var ska ni? Bort, right? Mix! Backa! Nej, ut för fan! De är ju över oss. One of them! Oh god. Fuck sake. Sluta. Jag skyddar dig, Emil. Jag skyddar dig, spring. Hello friend. Vad får du äta skit för? Va? Jag hör någonting. Det är en jävla fågel som flyger här. Kom igen, Borda! Yes! Yeet! We have fled the nightmare. Ach. Jag fick Mix i alla fall. Som man säger i Sverige, Nemas problemas. Ska vi fortsätta den här skiten eller ska vi byta? Ja, jag är en till i alla fall. Kom igen, låt mig få Vivux från början. Your wish has been granted. And now I'm deaf. Fan, vad är det som händer precis? Vem är det som har kört micken i halsen? The Techno Union Army. Vad fan gjorde du? Vad fan är det som händer? Är det en snöstorm eller? Sorry, men det är så det här kommer gå till nu. It's ogre now. It's all ogre. Hallå? Hallå eller? Har inte jag hört på ett tag eller? Nej. Var det du som dampar med micken? Vem är det som dampar med micken? Nej, det är Sjögren tror jag. Sa du. Är det du, Sjögren? Det är mitt Ewok i morr. Morr? Kallar du det för morr? Vad gör du, Sjögren? Jag tar ner min flyktväg. Har du Ewok hunting? Du är Ewok hunter. Är det ni som springer upp till höger? Låt oss må. Ja, men du! Spring tillbaka! Ja. Tjena! Det är jag! Nej, men nu... Det är jag som hoppar! Okej. Okej, fucking creepy jävla gula ögon. Kolla! Följ då! Släck lamporna. Du blandar. Fy fan creepy alltså. Jesus Christ. Holy fucking shit. Titta på oss, kan ni se. Titta på oss. Vänta, så. Hej. Tar du en bild? Kommer in! Här borta! Vart då? Bakom trädet. Bakom trädet? Ja, bakom trädet. Ja, jag ser honom. Det är 2 stycken. Nej, det är Filipin. Filip, bort därifrån, fan! Väster! Han är där! Det är han bakom trädet. Ta honom! Nej, vänta! Låt honom vara! Jag ser inte vem det är han är. Han kommer till trädet. Han är där! Jag luktar fucking same. Är det han som står hukad där? Han går ut. Till vänster av trädet. Ja, är det han? Är det den här snubben? Nej, skjut inte! Men han skjuter ju mig! Jaha, okej. Kukhugge. Och nu har min gubbe fått ryck. Oj! Höger, we're gonna escape. Okej, vi tar oss dit. Det kom... Spring rakt mot honom. Nej, okej, han är uppe i trädet. Han där!
Bakom! Bakom! Nej! Här är jag! Det där är inte han! Nej. Fuck sakes. All ni ser alla likadana ut. Wow, that's racist. Men fattar ni vad creeps ni var, hörni? Vi lyste era ögon, sen vi släppte, då lyste era jävla två ögon. Det såg fucked ut.